Hej! Ja, jag har inte viljat någonting överhuvudtaget idag. Jag känner att det blir samma sak igen som igår. Idag har det varit värre med min förkylning. Jag har varit jättetrött. Jag har försökt vila en timme, men det blev som det blev. Här är kaos här ute i köket, men jag orkar inte. Jag ska iväg imorgon. Jag vill egentligen ha detta bortblåst, men jag kan inte få det bortblåst. Jag blåser och flåsar. Det står jävlar kvar ändå. Men dagen har varit jättejobbig. Min astmaplan minns nu när jag är förkyld, så liksom. Det är inte många knop här, inte. Men det får du ju vara när man är förkyld. Men jag pratade med min kurator. Hon ringde upp och nu, det var jätteskönt. Pratade lite med innan hur långt jag har kommit i min process till att vara jag. Varför jag har bytt namn. Lite så. Ja. Men egentligen är det inte någon jättebra förklaring till varför jag har bytt namn, men ja. I alla fall, jag ska fixa mig mat nu. Det blir grillkorv och sallad till det. Har jag ätit några kålrötter idag? Ja, jag har ätit vitt bröd. Det har jag gjort till lunchen. Jag har ätit gulaschsoppa till lunch. Skönt att ätit något mellanmål idag. Min kurator ringde precis när jag skulle ha mellanmål, så jag kände liksom att jag hoppar över det. Förlåt. Aptiten är ju inte helt hundra heller, så att jag känner lite så. Whatever. Över att jag måste ju äta, men det här mellanmålet är inte helt hundra. Jag förbereder till imorgon. Jag är inte nervös för legitimationen överlag. Jag är nervös över tiden. 20% på telefonen. Att jag ska komma för sent till biblioteket. Bussen stannar en bit ifrån, alltså det är jättenära. Och det är nära till biblioteket härifrån också. Men i och med att min kropp är så trög så känner jag, alltså jag är så nervös av att jag ska gå för sent, att jag ska vara för trög och lite så. Jag har inte tränat på mitt namn någonting överhuvudtaget idag heller, på skriften hur jag ska skriva, men det känns ändå rätt hyfsat ändå när jag skriver det. Den här koden till som jag har fått som sms 2 gånger nu, jag har inte fått den igen. Jag vet inte om man måste gå in och registrera sig. Jag hoppas inte att man måste göra det, eller om det är någon kod jag måste ge till dem där. Eller, alltså jag är så rädd att jag måste betala en gång till 400. Jag känner liksom att där ger jag pengar till dem, men då tar det längre tid för dem och få ihop pengar till glasögon liksom. Jag står liksom fast. Så det är lite så. Mitt hår är förskräckligt. Det är så torrt. Jag har torrschampo, jag har inte kammat ut det idag alls. Jag hoppade över duschen igår. Jag duschade en gång under dagen. Vill jag minnas. Ja, det gjorde jag. Jag tvättade. Men igår jag tvättade. Alltså, jag kommer inte ihåg. Alltså, dessa dagarna är helt snurriga. Alltså seriöst. Men i alla fall så duschade jag ingenting. Så fick jag gå upp och duscha ändå. Så jag ska duscha vid 7-tiden tror jag det blir. Den plingplongar vid 7, så att det blir jättebra. För det är ett tv-program som jag vill se vid 7-tiden. Men jag orkar inte just nu. Det är engelskt med text, så nej, alltså min hjärna hänger inte med. Den gör inte, den orkar inte hänga med just nu. Så. Jag ska fixa min grillkorv, vi ska fixa mig lite med sallad. Så vi ses imorgon.
med en ny uppdatering och berättar hur det går med legitimationen helt enkelt. Jag säger nu godnatt och sov gott. Vi ses imorgon. God morgon. Jag tycker ändå att jag har sovit bra. Jag har inte kunnat köra i klockan tidigt och göra det. Jag kanske skulle ha tänt först. Rätt mörkt. Jag har duschat och tvättat håret. Men jag pratar ju om den här koden. Alltså titta, alltså nej. Alltså, det är lite disk där i. Det ska jag använda idag. Alltså, så fint, så fint. Alltså, duktig är jag i min förkylning. Jag måste snyta mig så jag får återkomma. Så nu tillbaka igen till lite längre tid än tänkt mig. Men i alla fall är min gröt färdig. Och bananen är i och mjölk är i nu också. Så jag tänkte faktiskt låta den svanna lite för den är så fruktansvärt varm. Så gräver lite lätt i gröten så mjölken sjunker ner i mellan. Det kan jag faktiskt bli lite gott. Jag satt och igår, jag blev så jäkla överlycklig. Jag kunde ladda upp en video. Jag har haft problem att ladda upp. Inte på grund av internet, på grund av det står att den ska... Vad är det där står nu igen? Alltså jag kommer, när jag ser det så vet jag, alltså liksom så, men det var ändå rätt irriterande. Gud vad är det där står nu, den skulle gå igenom den eller liksom, det var någonting. Och sen, om inte det gick igenom så prova senare igen. Så man får liksom prova och prova och prova och prova, till slut går det helt enkelt. Så jag gav inte upp igår, så jag har lagt ut den igår natt. Jag har fått någonting där bara för att jag ska ta antagligen foto idag. Så idiotiskt. Och den ska jag få ha där i 5 år. Får man lov att stå och hålla så? Jag har inget smink heller så jag kan inte sminka över den. Jag sminkar inte mig längre. Jag har faktiskt slutat, det har ni säkert mött för länge sedan, men vad var det jag pratade om innan? Var det legitimationen eller vad var det? Jag kommer faktiskt inte ihåg, men i alla fall den här med koden, den försökte jag chatta mig fram till på hemsidan, men fick inte fram något. Och nu känner jag lite så att ska man ta fotografi utöver i en sån låda. Så som förr i tiden man snurrade upp en sån. Alltså allting förändras hela tiden och så får man inte ut information. Om man har fått ut informationen så har man säkert glömt informationen för att det har gått så lång tid emellan. Det är sinnessjukt. Men jag hoppas att det går ur vägen. Klockan är frukost. Ja. Och sen måste jag lägga mig ner i soffan. Jag är så trött idag. Så jag måste vila igen. Jag fick sånt nysanfall innan när jag hade precis påbörjat det när jag avslutat också. Alltså det höll på. När jag får ett sånt nysanfall så är jag inte helt hundra på om det höll på att gå över så jag får ut mina bakterier eller vad. Men det är rätt irriterande. Och så kan jag fixa till mina naglar idag också. Och bara ta genomskinligt på dem. Och låta dem växa ut. Ursäkta mig, detta är inte meningen. Den bröt jag igår så jag fick klippa ner den. Lite tråkigt faktiskt. Nu har jag långa naglar. Jag vill verkligen ha långa naglar nu inför jul och nyår. Och kunna göra dem lite finare. Jag försöker hitta något speciellt nagellack. Jag vet inte vad jag letar riktigt efter. Men något glittrigt nagellack som jag vill verkligen så wow, det vill jag ha på julafton. Eller i nyårsafton. Eller lillejul. Eller lillejul, lillejulafton.
När vi ska ha den, 22. Då skulle jag kunna måla nörden och ändå ha det kvar till julafton, för det var en dag emellan. Faktiskt, då skulle jag kunna. Jag ska ändå handla lite julklappar till mamma för 200 kronor. Jag har redan handlat för 20 eller 40 kronor. Det var något sånt. Men jag kommer nog köpa. Jag tänker de whatever liksom. Jag tar 200 kronor utöver dem. Faktiskt, jag gör faktiskt det. Yes, yes. Ja, nej. Ja, jag vet inte. Jag ska äta, jag ska connecta den. Jag ska titta på julkalendern och bara vara helt enkelt. Sen ska jag lägga mig i soffan för att till det här. Och sen lägga mig i soffan. Faktiskt, jag har tvättat mitt hår. Så är så perfekt. Vi ses under dagen med en ny uppdatering. Så, nu var frukosten i magen. Kaffe. Jag har diskat upp det sista. Jättenöjd, jättenöjd. Jag ska ta på mig en tjocktröja. Hoppa ner i soffan. Föna till mitt hår. Satt i olja. För det är så extremt torrt just nu. Jag använder sån, vad heter, värmeskydd. Men torkar ut mitt hår något extremt. Mitt legitimation är här så jag kan köpa en biljett. Så jag kan, ja precis. Och sen, jag har mitt vatten, kaffe där. Jag har pepparkakor, jag ska, ja. Men jag tycker inte om den. Varför skulle den dyka upp nu när jag ska fixa med det här? Och den börjar klia också. F-A-N. Så, då var jag färdig. Det är alldeles för tidigt och jag. Det är alldeles för nära. Så jag hade behövt vänta på biblioteket då. Jag tänkte faktiskt också att jag blev tidigare. Men inte så jättemycket tidigare. Jag måste kamma upp mitt hår igen. Alltså gud vad det är svårt. Men det är grejt i alla fall. Alltid något. Bara yay. Jag ska ha hörsnöden med i fickan. Jag har inte kollat vädret. Utöver vad jag ser. Men jag har inte kollat hur kallt det är. Men jag kommer ha vinterjackan. Jag har 2 par leggings på mig. Trosor. Och sen detta liksom. Vi har linne t-shirts. Och denna tjocktröjan. Och sen kommer jag ha vinterjackan. Och sen kommer jag ta min midjeväska runt på denna. Och på med vinterjackan. Så den är under. Så jag har papporna med mig. Och jag hoppas på att detta går ur vägen. För jag mår inte bra idag. Jag har feber. Jag fryser jättemycket av mina fingrar. Jag är varm utöver i kroppen. Jag är liksom såhär. Alltså detta är riktigt skönt. Mamma hade jättegärna fått komma nu. Hon är svinkad om händerna. Men hon får jättegärna liksom kyla ner. Åh gud vad skönt. Jag ska nu ta mig en huvudvärkstablett. Jag tryck sista. Här ute. Jag tror att jag har fler i stora rummet. Jag måste köpa ändå huvudvärkstabletter. Och näsdroppar till helgen. Vilket fall som. För det har jag använt. Och sen den blir bara rödare och rödare också. Och gulare och gulare. Så det känns som att jag ska kunna trycka den när som helst. Jag är inte den som trycker finnar egentligen. Men nu ska jag kanske ta bild. Liksom, jag har inte kollat mitt gamla legitimation. Jag är lite så nervös av att jag hoppas att det blir en svartvin. Det inte blir en massa färger och sånt. Och denna är rätt hög denna. Jag har inte tänkt på, men linnet är rätt långt ner om jag måste ta om mig under tiden. Och jag hoppas verkligen att man tar foto där, för jag har inga foton. Jag ska putsa mina glasögon också. Var är de? Jag lägger ner på golvet. Jag måste göra det nu. Nu har jag putsat mina glasögon. Perfect, perfect. Nu är det bara denna som ska ner. Jag har inte fixat mina naglar för att det tog tid med att komma ner i soffan.
Jag vet inte riktigt varför, men det är bara så allmänt tragiskt nu. Och det är jättekämpigt. Kolla klockan. 20 är alldeles strax 12. Och jag ska bara... Jag måste gå in på toa i alla fall kvart i. Så 45 måste jag gå in på toa sista gången. Och sen klär mig långsamt och gå ner till biblioteket och vänta in där inne faktiskt, tänkte jag. Jag hade tagit från det skåpet som är där. Det är min städskubb. Där har jag bland annat näsdukar i, som man öppnar upp. Så ligger där ju näsdukar i en sån förpackning. Jag har oftast det alltid hemma på grund av att man vet inte när man blir sjuk. Eller bara behöver allmänt. Så var där en. Jag kände liksom att jag kan inte ta in en sån stor torky in i stora rummet för att jag ska behöva snyta mig och nysa. Så jag tog mig en sån och jag trodde det var den sista. Och jag tänkte nej, har jag varit så dum i huvudet så jag måste ta med mig småbitar av torky i min jacka liksom. Titta i skrädskrubben. Jag har näsdukar. Alltså nej. Jag överlever. Det är så nice. Det är så nice. 11:39. Jag känner lite så att det inte lagt mig att påbörja en vlogg nu. Jag ska gå igenom vad jag har med mig och packa ner. Utöver. Så vi, antingen ses vi mamma eller så ses vi när jag kommit hem igen. Önskar mig lycka till. Hej hemma, äntligen hemma. Alltså seriöst. Jag har fixat lite här med pappa. Ni ska se min... mitt gamla legitimation, hur jag ser ut här på, men ni får ju inte. Så ser jag ut på det. Vilken pingla. Och så här ser jag ut på den nya. Och detta är ett bra papper nu, för detta är ett kvitto eller någonting sånt att jag ska hämta ut mitt legitimation. Alltså, titta luggen. Alltså jag var... så svettig på bussen. Så ni anar inte detta. Alltså det är sjukt. Så det är inte konstigt. Jag visste inte hur jag såg ut. Alltså man fick ju se fotot på det här lilla. Och jag såg inte hur det såg ut som. Och sen utan glasögon. Vi provade först med glasögon. Så jag tog av mig dem med eller utan dessa liksom. Så sa hon det kan bli lite störningar. Med ljuset. Så detta ska snart detta rektumationet bort. Jag kommer ha det kvar i plånboken. Jag kommer nog ha det med. För jag vill egentligen detta rektumationet här kan jag flyga med inom vissa områden. Det kan jag inte med detta rektumationet här, vanlig rektumation. Så jag måste ha fixa med ett sånt, vad heter det, som man, när man flyger och sånt, jag kommer att höra, så ofta flyger jag, men jag känner liksom att jag vill lägga pengar på, nu ska jag ha detta i 5 år någonting, jag får fixa med det sen, har blivit snett så liksom, men och FAN, vad är jag trött, så trött. Men nu är detta fixat. Det är på gång. Jag ska få ett meddelande när det är fixat. Alltså när jag ska hämta ut det. Jag vet inte om jag kommer kunna hitta själv. För det var jättenära tågstationen. När man tog 172an. Jag står här på kvittot Skatteverket i Malmö. Jag vågar nog inte fråga pappa om han vill få hemma. För han är ju rätt sur på mig över att jag har lagt till det här namnet.
Jag säger bara äldre människor. Alltså faktiskt. Mamma blev inte jätteglad för hon heller, om jag ska säga vara riktigt ärlig. Men hon blev ändå rätt chill med det. Jag pratade ju med henne om det innan. Att jag hade en tanke på att byta namn. Eller lägga till ett namn, det ska jag ju säga. Men alltså nu händer, alltså. Detta är typ ett legitimation. Jag måste bara kolla så att jag inte visar något olämpligt. Alltså snart är det nära. Jag vet inte om jag kommer ha mitt legitimation i min plånbok julafton. Eller släktträffen den 22. Wow. Så fräckt. Så fräckt. Men jag skulle ha fixat till min frisyr. Den är helt platt. Men gjort. Den ska in i min palm. I en plastficka. Längst fram. Allra längst fram. Så jag ser den. Med denna här. I den. Så jag ska hämta mig en plastficka. Jag ska hoppa in i duschen för jag har varit jättevarm. Det är jättekallt om min rygg nu för att jag har svettat så pass mycket. BH:n har jag, kan inte göra det nu, har kunnat göra så här med. För att jag, alltså fy fan vad. Jag hade feber när jag åkte in. Det hade jag faktiskt. Så tur i oturen så tvättade jag mitt hår i morse. För att om jag inte hade gjort det, bara ta schampo i, jag hade inte sett. Jag avslutar här faktiskt. För jag känner att jag är så trött. Jag undrar vad jag ska ha att äta. Jag ska kolla frisen nu. Lägga ut. För jag ska nog äta rätt tidigt idag. Inte för tidigt. Men jag tänkte jag unnar mig en mannafoto ikväll. Så vi... Vi ses imorgon med ny uppdatering. Jag ska messa min kontaktperson nu också. Om söndag. Vi ska egentligen göra Lusse Katter. Jag är lite skeptisk till att jag orkar. Om hon vill komma så försöker vi göra så gott det kan. Hon kommer så för runt vid 12. Och då ska vi käka lunch först. Och sen jag är rätt sugen på kyckling och rulle deluxe. Så om vi skulle kunna äta det på söndag så hade det varit perfekt. Yes. Nej, jag måste avsluta nu. Vi ses imorgon. Jag säger redan nu. Godnatt och sov gott, för jag kommer säkert att somna i soffan sen. Ikväll. Det känns som det i alla fall.